Hejsan, det här är Kanogo från Svenska Rugbyförbundet. Vi har varit i Enköping nu med seniorlandslaget och haft ett tvådagarsläger. Det vi har gjort är att vi har gått igenom redan etablerade system i anfall och så har vi gjort en liten justering i försvarssystemet. Vi har även introducerat nya gamla landslagsspelare, nämligen våra U18 och nu U20 landslagsspelare har fått vara med här första gången. Och på så vis har vi säkrat tillgången på elitspelare i den här miljön. Så det har varit jätteroligt. Så det är ju ett första steg framåt i en hållbar utveckling för svensk elitrugby. Och ett första steg för mig i den här miljön. Så det har varit en bra helg. Yeah.